Fredrik heter jag, kommer från CCM Hockey. Jag står här med nya Supertax AS1-skridskon. Den här skridskon är efterföljaren till Supertax som lanserades 2016. Den har samma monoframe 360-konstruktion, det vill säga den unika patenterade One Piece-konstruktionen som CCM har. One Piece-konstruktionen ger spelaren en bättre kraftöverföring när man åker och på så sätt får ut mer kraft som ska generera mer fart. Skillnaden på den här skridskon och föregångaren är framförallt höjden på skon. Höjden på skon är justerad med 5 mm. Vi kan också känna igen kuddarna på sidan där man också ser en tydlig skillnad. De har blivit större, tjockare och mjukare vilket ger spelaren mer komfort. På sidan av skridskon så känner vi också igen de viktlösa loggorna som numera sitter på våra skridskor. Allting som inte bidrar med någonting till spelaren, inte adderar prestanda, tas bort. Så att all extra vikt är borttagen. Likaså ser vi den slim facingen som vi kallar det på sidan, material är borttaget. Vi har också lagt till lite extra protection på sidan, där föregångaren saknade skydd vid övergången mellan tåbox och sko. Det här medför också att livslängden på skridskon ökar och det är ett skydd för skridskon. Tack!